Oj, vilken puls jag har. Wow! Nu står jag här ute i floden faktiskt. Något ni aldrig sett mig göra för. Flugfiske. Som ni ser, jag befinner mig i en liten flod här. Tanken idag är att fånga någon ädelfisk. Vilket jag tror man kallar harre och öring i alla fall. Är väl målet. Lyckas jag få något annat så vore jag jävligt överraskad. För jag vet inte om att jag kan få något annat. Nybörjare på flugfisket. Glajerna är på. Kapsen är på. Vadabyxor och kängor. Vi kör på det här, se vad jag lyckas fånga. Första platsen gav inga vidare resultat. Så nu går jag upp på land en bit. Ska ta mig upp ströms en bit. Fy fan. Nu är jag ett med naturen, det känner jag. Lite små coolt, jag kommer här och går. Står typ en 3 kilos jädda här i vassa. Nu får all jord över då. Men ni ska få se. Vet inte om ni ser svansen där borta. Där får jag. Fish on, första herren. Jag bytte precis fluga. Jag såg han komma upp och tog den. Nu gäller bara låta adrenalinet inte få för mycket utav det, utan jag känner jag redan börjar få fan. Försöker få in han här i bakvattnet. Åh, han kämpar. Han är ganska fin. Svajig spött. Jag tar han uppströms. Sitt inte bra. Nej. Kom här då. Åh, vilken här. Satan. Nu står jag här med dagens första här. Ska vi se om jag får upp den. Titta där. Wow. Stor och fin här. Där ska det se ut. Jag har precis kommit ut till en större yta. Och jag har, som ni ser, precis kommit från uppströms. Jag kom därifrån. Från strömmen till ute här i den större forsen. Och det är här de stod. Första kastet med en ny liten fluga. Jävligt kul. Fish on! Kom igen nu. Den är finare den här. Oj, så jävla fin. Vad ser jag hoven? Oj, vilken puls jag har. Wow. Kom henna. Big motherfucking grayling. Han tog djup. Oh shit. Oj, så jävla fin. Den här är större än förra. Kom här nu.
Nej! Orkigt! Du är för stark! Han är i gräset. Han är i gräset, det här är inget bra. Kom hinna nu. Jäklar vad han bjuder på fight. Kom hinna nu. Nu kommer han här. Nej! Nej! Eller ja, kanske. Kom igen nu! Wow! Det är där. Det är fara. Så där då, jag har just dragit årets största här. Det känns fantastiskt bra. Tog på samma fluga som tidigare, en liten svart med lite vitt krull på. Jag kallar den vitkrulle. Och vilken fight han bjöd på. Väldigt roligt. Jag ska gissa strax över kilot. Jag kan inte riktigt svara på, men strax över kilot. Det kan ha varit min största här någonsin faktiskt. Han var väldigt kompakt och i bra shape. Men nu ska jag fortsätta kriga. Okej, jag börjar bege mig tillbaka nu. Jag kommer testa en stenkista bakom en stenkista innan jag slutar. Det kommer bli som min slutdestination. Sen kommer jag börja bege mig hemåt. Det jag såg jäkla precis. Två älgar stod på ön som är runt. Världen är inte så jättestor för dem. Men kilos här. Och kanske någon mer här, vi får se. Men jävligt roligt. Jävlar så fina såg ut att vara då. Här. Det ser ut som att fånga förr. Oh. Riktigt fin här! Det har varit en lång fight med en, men jag vet inte om ni hör vad jag säger. Jag forsar så himla mycket. Tog på en svart liten fluga. Vi ska få se han alldeles strax. Jag börjar bege mig tillbaka nu. Jag fick mig några harar ändå. Ingen öring men som går ibland. Hoppas ni har tyckt det var det sevärt. Sevärt material. Det var jävligt roligt att göra en sån här film.
väldigt spännande med en helt ny fiskemetod för mig faktiskt. Och ändå rätt lyckat. Lyckades få mig, wow, stort. Nu blir den här krångliga vägen tillbaka. Och och fylla magen med mat. Men gilla, dela, prenumerera, kommentera. Så gör ni mig redan lyckligare än vad jag redan är. Så ha det gott tills nästa.